allihopa! Idag är det någonting som heter långfredag. Har ni någon aning om varför det kan kallas för långfredag? Ja, många kan tycka att det är faktiskt en lång dag. För att man går inte i skolan och så man har inte så mycket att göra. Och förra tiden så var alla affärer och sånt stängt också. Så många satt hemma och gjorde ingenting. Och det kändes som det tog jättelång tid. Nu har vi lite att göra så det inte känns kanske så lång. Men det var en väldigt lång dag för Jesus det året när Jesus levde på långfredagen. Vi ska få höra lite mer berättelser om det. Men jag hoppas att ni kan i alla fall pyssla lite med vår påskkyckling på den här långa dagen så kanske det går lite snabbare. Snart är det påsk! Hejdå! Hos Pilatus. I den romerska fästningen mitt i Jerusalem var Pilatus orolig. Påsken var alltid en stökig period för romarna och Pilatus. Påsken handlade ju om hur Gud en gång hade befriat Israels folk. Och nu hade soldaterna kommit släpandes med en bråkstake som hette Jesus just till påsken. Dålig tajming, tänkte Pilatus. Pilatus var den som bestämde om någon skulle dödas eller dömas. Han ville därför prata med Jesus. Men till hans förvåning var Jesus helt tyst. Precis som ett lamm som leds till slakt. Pilatus blev arg. Förstår du inte att jag har makt över ditt liv, sa han. Jag har bara kommit för att berätta sanningen, sa Jesus. Och vad är sanningen, frågade Pilatus. Men Jesus var tyst. Då tog Pilatus ut Jesus till folkmassan och sa: Den här mannen har inte gjort något som förtjänar döden. Men folkmassan utanför ropade: Korsfäst honom! Korsfäst honom! Pilatus blev ännu argare. Han hade varken tid eller lust att dra igång en rättegång för den här bråkstaken Jesus. Då kom Pilatus på en idé. I fängelset satt nämligen en mördare som hette Barabbas. Jag brukar ju alltid släppa en fånge fri vid påsk. Nu får ni välja. Ska jag frige Barabbas eller er kung Jesus? Pilatus var helt säker på vad de skulle svara. Men folket ropade: Frige Barabbas! Frige Barabbas! Pilatus ryckte på axlarna. Skönt. Det var folkets beslut och inte hans. Men för att vara helt säker på att han inte skulle få skulden tog han vatten och sköljde sina händer och sa: Jag är oskyldig till den här mannens blod. Och så beslutade Pilatus att Jesus skulle korsfästas. Men först överlämnade han Jesus till de romerska soldaterna så att de skulle kunna misshandla Jesus. Någon av soldaterna tryckte ner en vass krona av törne över hans panna. Kung Jesus! Messias! Ropade de och skrattade. Sen lät de honom själv bära sitt kors till en plats utanför staden som hette Golgata. Petrus hade följt efter på avstånd och sett allt som hänt. Nu satt han vid eld och försökte värma sig. En flicka kom fram till honom och sa: Visst var du också tillsammans med den där Jesus. Petrus blev livrädd. Skulle de korsfästa honom också? Nej, jag känner inte den mannen, sa han. Men en annan som satt vid elden sa: Jo, men jag känner också igen dig. Du var tillsammans med Jesus. Nu blir Petrus riktigt rädd. Nej, sa han. Jag svär vid Gud. Jag känner inte den mannen. Men nu började fler och fler känna igen Petrus. Jo, du är visst en av Jesu lärjungar. Jag känner också igen dig. Du var ju alltid med den där Jesus.
Jag svär vid Gud, sa Petrus. Jag känner inte den mannen. Och i samma ögonblick golen tog upp. Då mindes Petrus vad Jesus hade sagt. Att innan tuppen gal i natt så kommer du att förneka mig 3 gånger. Och Petrus, han sprang därifrån och grät. Han var otröstlig. Vid Golgata var det ont om plats. I folkmassan trängdes många människor. En del var ledsna, en del var arga. Och några tyckte det var spännande att se vilka som skulle korsfästas. Och nu var det 2 rövare och så den där Jesus som skulle dödas genom korsfästning. Nu släpades rövarna och Jesus fram. Jesus hade tvingats att bära sitt eget kors genom hela staden. De romerska soldaterna spikade fast honom vid korset och reste det. Någon i folkhopen ropade, om du är Guds son så ska du gå ner från korset. Någon annan sa, ja, andra har han hjälpt, men sig själv kan han inte hjälpa. Skratten ekade. Men Jesus vände ansiktet mot himmelen och sa, far, förlåt dem, för de förstår inte vad de gör eller säger. De 2 rövarna hade korsfästs på var och en om sidan om Jesus. En av dem började också håna Jesus, men den andra sa ifrån, tyst med dig, du och jag vi får ju vad vi förtjänar. Vi är ju faktiskt rövade och vi har dödat och vi har betett oss illa. Men han, där Jesus, han har inte gjort något dumt. Han har ju bara berättat om Guds rike. Så tittade rövaren på Jesus och sa, Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Jesus tittade på rövaren och sa, sannerligen, jag säger dig, redan idag kommer du att vara med mig i paradiset. När klockan var 12 på dagen blev det plötsligt mörkt. Det var en solförmörkelse som varade i 3 timmar. Jesus ropade med hög röst, min Gud, men varför har du övergivit mig? Och sen sa han, det är fullbordat. Jesus var död. Det blev tyst. Det enda som hördes var en svag vind. Officeraren som stod under korset sa, han var verkligen en bra människa, Guds son. När de romerska soldaterna såg att Jesus var död, stack en av soldaterna in sin lans i sidan av Jesu kropp och sen gick de därifrån. Flera av Jesu vänner, hans lärjungar och hans mamma stod en bit ifrån och grät. En man som hette Josef från Arimataa bad Pilatus om att få ta ner Jesu kropp och begrava den. Pilatus sa ja. Och jag och Josef bad några vänner hjälpa honom och lägga Jesus i en grav. Sen rullade en stor sten framför öppningen. Hej. Hej på er allihopa. Ann-Charlotte heter jag och är präst. Och jag läser den här boken som jag tycker är så fantastiskt spännande. Om när Jesus han dör på ett kors. Och så vet ni så blir han ju levande igen. Och det är så häftigt. För då kan han aldrig mera dö. Då är han alltid med oss. Så han är alltid med dig. Ha det nu så gott. Hej då från Ann-Charlotte.